Hejsan igen allihopa! Välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. I denna video ska vi prata om en film som heter Scooby-Doo. Yes, så är det. Och det är 1969 kom första säsongen, ser jag nu. 13 september 1969. Okej, nu ska 95% gilla den här tesen från Google-användare. Oh my god, man kan klicka tumme upp. Men jag vill inte göra det, nej. Ja, första avsnittet 13 september 1969. Sista avsnittet 31 oktober 1970. Det var inte längre de hållit på med avsnitten. Antal avsnitt 41. Nej, det finns mycket mer än 41 avsnitt. Nu ljuger de. Det går inte. Scooby-Doo, vad är du? Här borta. Ja, så var det. Scooby-Doo, vad är du? Är den första scenen av Hanna Barreras Scooby-Doo. TV-scenen skapade av Joe Ruby och Ken Spears. Och hade bio och hade premiär på CBS 13 september 1969. Och fortsatte under två säsonger. Med antal 25 avsnitt. Det sista avsnittet hade biopremiär 31 oktober 1970. Ja, men det fanns hur mycket mer avsnitt än Barbie. Det fanns hur många filmer som helst. Det fanns Lilla Scooby-Doo. Det finns stora, det fanns verkligen. Alltså jättemånga avsnitt av Scooby-Doo. Och massa filmer. Sen så är Scooby-Doo Wikipedia här. Alltså såklart Wikipedia, det finns ju såklart. Och här, om ni inte missat Scooby-Doo så ser han ut så här. Det är han. Han är Scooby-Doo. Om ni inte har missat det. Och här var Little Scooby-Doo där nere. Och där är stora. Ja, precis. Och hon som jag tycker är smartast i den där sekten i Scooby-Doo. Det är hon med Velma med glasögonen. Men jag tror hon hette så. Och Fred var med gula och han kom två för mig. Och Daphne. Det var hon med rosa och tror jag. Nej. Kommer inte ihåg riktigt, men när Daphne var hon med afroåret, med det bruna afroåret och glasögon tror jag. Om jag inte blandade ihop det så är det lite förvirrande. Ja, det finns också på Cartoon. Det gör det. Och sen en gång fanns det zombien. Scooby-Doo. Ja. Ja, så där ser det ut. Ja, Scooby-Doo. Zombie Island. Oj, nu ser ni inte mig. Och det var inga människor under dem som jag tänker säga. Det var riktiga zombies. Det var inga direkt det var zombies. Det var det här avsnittet. Och det har jag sett. Kommentera om ni har sett Zombieön. Det vill jag veta. Har ni sett Zombieön? Och vad heter hon med glasen? Men ni behöver inte ställa just den kommentaren. Hon heter Daphne tror jag. Jo, men det heter hon. Jag tror det. Och Shaggy var med det orangea håret eller någonting. Och Fred var det med gula. Ja, så är det med vit tröja. Ja, så är det. Och zombien. Så får ni gärna lämna en kommentar om ni har sett det. Yes. Då får jag tacka för ni som tittar på denna video. Gilla, kommentera, prenumerera. Sätt på ringklockan och dela så missar ni aldrig nästa video. Så hörs vi nästa video. Vi ses när vi ses. Så kommer det snart en ny video igen. Vi ses när det kommer. Hej då.